Arbetslivet har förändrats mycket. Vanliga människor kan ha många olika karriärer och många olika profession i livstiden. Därför måste vi också tänka hur utbildningen stöder detta. Jag tror att sådana idéer som basinkomst är bra idé för framtiden. Många är också bekymrade att vad händer med teknologin och teknologisk utveckling, förlorar man alla arbetsplatser. Jag tror att Finland har ganska bra möjligheter i miljöteknologin.